Lars Monertive befinner sig på Sandlundens åldringscenter och här ska just socialnämnden hålla sitt sammanträde. Och vi ska ge socialnämnden en chans att presentera sig. Medlemmarna ska få presentera sig och berätta varifrån de kommer och vad de gör. Jag är Yvonne Holmberg och jag är ordförande i nämnden. Jag kommer från Bosund och jobbar nu för tillfället som lärarvikarie i Bosund lågstadieskola. Jag är Eivor Nylund och jag arbetar som socialsekreterare sedan oktober 87. Och jag bor i Jakobstad. Ja, jag heter Renlund Per-Ole och sitter i socialnämnden i 4 år. Och i det civila jobbar jag som köbevakare. Och du kommer från? Från Larsmos södra del, Risön. Jag heter Elsbrida Ljungar och har suttit med det här året som suppleant i socialnämnden. Jag kommer från Holm och jobbar på första hjälpen i Jakobstad som sjukskötare. Lisbeth Rönnqvist-Edén, jag har varit med 3 år i socialnämnden. Jag bor i Holm och arbetar som lärare i Bosunds skola. Helena Svenfelt och jag bor i Bosund och är styrelsens representant i socialnämnden och jobbar som hemvårdare. Gretel Brasken och jag kommer från Risihäll och jag är vice ordförande i socialnämnden och har suttit i socialnämnden på 4:e perioden. Och jag är numera pensionerad löneräknare från Sjåmans Kymmene. Jag är Gun Haglund och jag bor vid Gertruds och jobbar till vardags som hälsovårdare numera helt och hållet i Bosundby. I socialnämnden har jag suttit väldigt länge, nästan lika länge som Gretel på 3:e perioden. Jag är Eivor Ekstrand och bor i Fagernäs och det är 1:a perioden som jag sitter i socialnämnden och jag är vårdledig och hemma med mina små barn. Nu har jag satt mig bredvid ordföranden för socialnämnden Yvonne Holmberg och ska ställa henne några frågor. Först skulle jag vara intresserad av att hur ofta utses en ny socialnämnd? Socialnämnden sitter lika länge som den fullmäktige perioden är, så att det följs åt. Så att det är vart 4:e år. Vem är det som väljer? Ja, vad ska jag säga? Det är klart att fullmäktige utser den liksom i sin förlängning. Men att nu är det diskussioner på förhand som förs att vem som ska vara ordförande, för att det anses vara en väldigt tung post. Mm. Hur ofta sammanträder socialnämnden? Ungefär 10 gånger i år. Så att det blir ju inte riktigt varje månad. På sommaren har vi lite mer ledigt. Skulle jag vara intresserad av att veta vilka ärenden som handhas av socialnämnden? I det närmaste så är det personalfrågor. Vi är ju ganska stora arbetsgivare. Och det här mest riktgivande, liksom hur nämnden ska arbeta och hur den här socialvården ska vara utformad, att det är de här huvudprinciperna som vi diskuterar oss fram till i nämnden. Att direkta klientärenden, så det är delegerade till tjänsteinnehavare. Men visade sig då att klienterna inte är nöjda med besluten som fattas på tjänstemannanivå, så blir det besvär och då kommer det förstås upp till behandling i nämnden. Men att så här i allmänhet så sker ju de här klientärendena vid byrån. Mm. Sen tänkte jag på åldringsvården. Hur är åldringsvården ordnad här i kommunen? Nu, vi har ju som grundprincip, eller mest riktgivande, det att en åldring ska ha rätt att få bo hemma så länge som han eller hon vill och har möjlighet att göra det. Att den här egna miljön är ju den allra bästa. Men att sen när det inte längre går så, ja förstås, det vill jag ännu tillägga att när man bor hemma så har vi det här hemservicepersonalen som hjälper till. Till exempel med städ och tvätt och matlagning och så vidare. Och sen har vi också mattransport som sker till de som bor hemma och inte själva orkar göra sin mat. Sen följande steg är då intervallvård här vid Sandlundens åldringscenter.
Man kan komma hit för en längre eller kortare tid. Och sen finns då, när man inte längre liksom orkar fara hem emellan, så kan man ju ansöka om att få en plats här. Antingen då på vårdsidan eller servicesidan. Och sen finns det följande steg är bäddavdelningen. Vi är ju delägare i den. Du nämnde här om hemservicen, hemvården och hemhjälpen. Vem har rätt och vem kan få? Vem har rätt till hemhjälp och hemvård? I princip har ju alla åldringar rätt att ansöka om att få hjälp, hemhjälp och hemvård också. Att åldringarna, så det är ju det är förstås att vissa kriterier finns, att man kan ju inte hur som helst begära att få hjälp. Vi ser till exempel att man inte ids göra någonting själv, men bara beställer för att städfirmor till exempel finns ju för städtjänst och så vidare. Att vi kan ju inte ge hur mycket som helst hjälp. Att huvudsaken är ju att en människa hjälper sig själv så länge hon orkar, för att hon mår ju bäst så länge. Men att inte vi har något negativt inställda till att ge hjälp. Hur mycket ska klienterna betala för hemhjälpen? Vi har olika betalningsklasser, nu kommer jag inte ihåg på rak arm det här, för att det är ju på tjänstemannanivå som det här är fastställt, så att det är beroende på inkomst då och övriga liksom omständigheter som det här uträknas, att hur mycket var och en ska betala. Att vi har nog, i något skede har vi ju gjort upp de här tabellerna, men att det är ju sånt som finns i papper, så att man inte kommer ihåg de här summorna. Är det några andra än åldringar som kan få hemhjälp? Hemvårdare, så det går utöver att de liksom hjälper åldringar, så går det till barnfamiljer. Att då är det närmast när mamma är sjuk. Eller någonting. Mamma är sjuk eller borta. Nu kom vi in på det här med barnen och familjerna. Hur är det ordnat med dagvården? Daghem och familjedagvård i kommunen? Du menar när föräldrarna förvärvsarbetar? Ja. Vår främsta målsättning har ju varit att barnen ska få vårdas i liksom med dagmamma, familjedagvård. Därför att för småttingar, vi säger under 3 år, så vet vi att det är inte något lätt för ett litet barn att bli föst samman med jättemånga andra i samma åldersgrupp. Men hittills trenden har varit den att man inte har så lätt att vi har inte haft så lätt att få familjedagvårdare. Så därför har vi ansett oss tvungna att bygga ett nytt daghem med heldagsavdelning. Och vi har ju snart Furuholmens daghem färdigt. Och där ska då finnas både en heldags- och halvdagsavdelning. Och barn från 3 år så ska ha möjlighet att komma dit. Och sen har vi ju då daghem i 4 daghem allt här i kommunen. De här större barnen som har börjat skolan, hur länge får de vara hos en dagmamma? Jag skulle säga att det var ännu när de går i första klassen, så har de rätt att komma till dagmamma efter skoldagen. Men att nu har, det kan tänkas att det finns något undantag, men att principen har nog varit att 1 år, som när de ännu går i 1:an. Sen kommer vi in på dagvård för handikappade. Hur är den ordnad? Tänkte du på vuxna handikappade eller barn? Både och. När barnen har, det är liksom dagmamma. En dagmamma eller hemvårdare kommer och sköter, eller så att de sköts i egna hemme. Och vuxna sen, så har vi köpt tjänster från Kårkulla kommunalförbund, så att de är då i skyddade verkstaden eller industricentralen. Finns det bostäder för utvecklingsstörda i kommunen? Jo, de bor i vanliga hyresbostäder. Och dessutom har vi ju Larsmo vårdhem. Men att nu för tillfället finns ingen Larsmo inneboende där. Det är från andra orter som bor där? Ja, nu för tillfället är det från andra orter. Vem har hand om dem där? Om de behöver praktisk hjälp, finns det någon personalanställd där då? Vid vårdhemmet? Ja. De är anställda av Kårkulla. Så att Larsmo är bara hyresvärd för det här hemmet. Ordnar nämnden någon form av lägerverksamhet? Jo, årligen återkommer Assalid-lägret, som är anpassat för åldringar och invalider. Och dessutom så
har vi det här rekreation för småbarnsföräldrar. Det vill säga att egentligen så är det tänkt att en mamma ska kunna fara en vecka hemifrån och vila upp sig. Men det har visat sig att det har varit jättesvårt att få en mamma som är intresserad av att först och främst bli utsedd som den som ska åka iväg, som anses vara trött. Och sen är det ingen lätt sak för en mamma att lämna ett hem för en hel vecka. Då har vi tänkt som så att om man sprider på det här så att så många som möjligt får glädje av det, så då kanske glädjen är större. Och nu de här senaste åren har vi ordnat så att kommunen betalar maten. Man far iväg en hel busslast med mammor och någonstans och äter och umgås, har lite program. Och det har visat sig att det har varit väldigt omtyckt form. Att flera kommuner tycker jag borde ta efter det här, för att det är väldigt roligt med att en dag åka ut med likasinnade. Det låter trevligt. Är det välbesökta de här lägren också, just som på Assalido? Jo, det har nog varit. Det är liksom ett Assalid-läger. Att det, liksom, det är någonting som alla, de flesta åtminstone åldringar, vet vad det betyder. Att man har ett program för nästan en hel vecka. Och årets höjdpunkt nästan. Ja, det kan man säga. Och Assalid är dessutom väldigt trevligt beläget vid vatten. Och de flesta larsmåldringar så vill ju ha vatten när de ska ha någonting. När det ska vara roligt och ledigt. Sen har vi en sån här avslutningsfråga ännu till ordförande Yvonne Holmborg. Om nämnden skulle få en extra miljon helt oväntat, vad skulle ni göra då? Har ni någon önskedröm? Oj då. Man skulle fritt få förfoga över 1 miljon. Egentligen borde man sätta den på något sånt ställe där det skulle ge möjliga stor utdelning åt så många som möjligt. Ja, 1 miljon. Förstås, den får man ju snabbt klottrat upp om man börjar skaffa sig allt möjligt. En del tror jag nästan jag skulle sätta på högräntekonto, och sen skulle man köpa någonting varje år för räntan på det. Men sen skulle jag också kunna tänka mig att skaffa hjälpmedel för invalider, till exempel skaffa rollatorer, du vet det här som man går och skjuter framför sig, trygghetstelefoner och sånt som liksom skulle vara i kommunens ägo, om man skulle få sen hyra ut. Eller låna ut. Kanske inte hyra ut, men låna ut. Det finns inte sådana saker nu då? Det är väldigt svårt att få. Det finns ju förstås här vid centrum, men att inte hur mycket som helst. Och sen just skulle jag försöka få att på de platser där man tycker att det borde till exempel finnas mer personal, så dit skulle jag skaffa mer som jobbar. Och faktiskt försöka få spritt de här pengarna så att så många som möjligt i hela kommunen skulle ha glädje av dem. Tack ska du ha, Yvonne. Nu har jag fått socialsekreterare Eivor Nylund hit bredvid mig. Och första frågan jag ska ställa till henne är att jag vill veta antalet anställda inom den sociala sektorn. Vi har 93 tjänster och befattningar. Men det är många som jobbar deltid och vi har vikarier, så att det är ungefär 100 personer sammanlagt. Så ska vi prata lite om budgeten. Kommunens budget. Hur stor del av kommunens budget går till den sociala sektorn? På det här året så går det ungefär 27% eller drygt 17 miljoner till den här sociala sektorn. Så det är en betydande del av hela kommunens budget. På vilket sätt deltar staten i finansieringen av socialnämndens verksamhet? En stor del av det här socialens verksamhet är lagstadgad, och det betyder att vi får statsbidrag på det. Och det här går enligt kommunens bärkraftsklass. Så för i år så får vi 62% från staten och kommunen står då för 38%. På vilket sätt kan nämnden hjälpa dem som har ekonomiska problem, och när kan en person anses ha rätt till socialhjälp? Det här, vi som jobbar på socialbyrån så står det tjänst för alla som vill ha service och information. Och egentligen har vi hand om allt från vaggan till graven. Och när det gäller de ekonomiska problemen, så ifall man har svårigheter så kan man kontakta då endera mig eller vår socialarbetare. Och då gör vi en ekonomisk utredning, går igenom inkomster och utgifter. Försöker du räkna ut att ifall man har rätt utkomststöd. Och vi försöker då se på helheten att vi kan hjälpa till med bostadsbidrag och andra bidrag.
Finns det något stort problem inom kommunen som, där det borde satsas betydligt mer resurser inom den sociala sektorn? När det gäller den närmaste framtiden så är det ju sparåtgärder inom alla sektorer. Och där drabbar då även socialen. Och en sektor som drabbas speciellt är då åldringsvården. Nästa år så drar vi in all färdtjänst för åldringar. Och jag tycker där borde man kanske kunna satsa mera i och med att det är många som har dåliga pensioner. Och dessutom har vi en hel del handikappade som behöver olika bidrag och hjälpmedel. Och ytterligare har vi en hel del åldringar som vårdar sig hemmet av sina anhöriga. Där har vi med att betala ett hemvårdsstöd, men det kunde vara betydligt större. Inom vilken sektor har behovet minskat respektive ökat den senaste tiden? Nej, det har väl inte minskat någonstans, det har bara ökat. Och det här som jag nämnde så inom sociala sektorn så är en hel del verksamhet lagstadgad. Det betyder att utkomststöd, man har lagstadgad rätt att få utkomststöd ifall man är på minus när det gäller den här ekonomiska situationen. Samma sak gäller det hemvårdsstöd för barn. Inför nästa år har vi över 4 miljoner som ska betalas ut när det gäller hemvårdsstöd för barn. Och det här är en utgiftspost som ökar från år till år. Det finns någonting som heter familjerådgivningen. Vad är det för någonting? Det är Larsmo kommun som köper tjänster från familjerådgivningsbyrån i Jakobstad. Och dit kan man då vända sig ifall man har olika frågor som man vill diskutera. Till exempel krisäktenskapet eller problem med barnen. Och det här sköts då helt via familjerådgivningsbyrån att vi får bara då en räkning en gång i året så vi vet inte vem som går dit. Att där, man kan långt vända sig dit och få den hjälp man behöver. En sista fråga ännu till socialsekreterare Eivor Nylund. Samma som jag nyss ställde till ordförande Yvonne Holmborg. Om nämnden skulle få en extra miljon helt oväntat, vad skulle ni göra? Har ni någon önskedröm? Vi har väl ganska många önskedrömmar. Det är flera sektorer som jag skulle ge de här pengarna till. Främst till åldringar. Att vi ska kunna hjälpa dem på olika sätt. Ge hjälpmedel åt handikappade. Och sen är jag också tänkt på vår personal. Vi är en duktig personal som jobbar inom hemservicen, familje, dagvården och åldringsvården och daghemmen. Och de flesta av det här är så ganska låga lönade och det gör ett bra arbete. Att jag skulle gärna unna dem lite extra.